Det är många som talar om nödvändigheten att finnas på sociala medier. Och visst kan man på sociala medier sköta mycket av sin marknadsföring. Vi kommer tillbaka till det ytterligare i kursen lite senare. Men risken med sociala medier är ju att det tar tid. Det är så kul att titta på vad den ena eller andra gör. Det är ju sociala medier, där är man social. Så att det är lätt att man drunknar i sociala medier och att det tar alldeles för lång tid. Därför ska jag visa nu ett fempunktsprogram hur du kan klara av det här med att både hänga med och att vara aktiv själv på sociala medier på en begränsad tid, till exempel en timme om dagen. Och det fempunktsprogrammet består av de här punkterna. Bestäm dig för vilket resultat du vill ha. Vi kommer tillbaka till det. Bestäm dig för hur mycket tid du vill satsa på sociala medier. Välj och prioritera mellan olika sociala medier och bygg en enkel blogg och registrera konton på de sociala medier som du valt och spar tid genom att använda ett visst program som heter Hootsuite.com eller liknande. Och jag tänkte nu kommentera en punkt i taget och alla de här fem punkterna. Vi börjar med nummer ett. Bestäm dig för vilket resultat du vill ha. Vad vill du egentligen? Vill du skaffa nya uppdrag genom att finnas på sociala medier? Eller vill du starta eget företag och få folk i din omvärld att veta att du har startat ett nytt företag? Vill du sprida ditt varumärke? Eller vill du skapa mer trafik till din hemsida? Eller vad vill du? Sätt upp ett litet mål och bestäm dig för det här jag vill åt genom att finnas på sociala medier. Och sen ska du bestämma för hur mycket tid vill du satsa. Du kan naturligtvis ägna precis hur mycket tid du vill och sociala medier, och det är den stora faran. Men sätt en gräns, och jag själv har satt en gräns på absolut max en timme om dagen för mina aktiviteter på sociala medier. Sen ska du välja vilka sociala medier som passar dig, och du kan välja till exempel mellan LinkedIn, Facebook, Twitter, egen blogg, YouTube, Slideshare och så vidare och så vidare. Och jag har då ägnat några veckor åt alla de här och betyder flera och till slut kommer fram till vilka jag vill finnas på. Va? Och det är helt enkelt så att olika sociala medier passar olika personer och olika verksamheter på olika sätt. Så att det gäller att du väljer vad du ska satsa på för sociala medier. Bygg en enkel blogg och registrera konton på sociala medierna som du har valt ut. Va? Att köpa ett domännamn, ja, det kostar ungefär en hundralapp per år kan man säga. Och det är en kostnad som du mycket lätt kan ta tillbaka genom att tillåta reklam, annonser på din hemsida eller på din blogg. Då har du tillbaka de här pengarna flera gånger om. Och sen gäller det att registrera konton på de sociala medier som du har valt ut. Och det är gratis att registrera konton på alla sociala medier. Det tar en del tid att formulera den så kallade profilen på ett bra sätt så att sökmotorerna hittar dig. Och det ska du lägga ner jobb på och tänka dig för att du gör på ett bra sätt. Och till slut så kan du spara tid genom att använda dig av program. Ett sådant program är till exempel Hootsuite.com eller liknande program. Och där kan du alltså följa ett antal sociala medier helt gratis genom att allting finns samlat på en enda sida. Och du kan också vara aktiv på sociala medier om du lägger upp det på det sättet. Och jag har då gjort Hootsuite till en favorit som det heter på min dator. Det betyder att jag går direkt in på Hootsuite på morgnarna. Och där följer jag vad som händer på sociala medier inom mitt område. Och jag skriver de inlägg som jag då vill göra. Och det här är viktigt att man är på sociala medier. Det tycker jag man ska vara. Men det får inte ta för mycket tid från annan viktig verksamhet inom ditt företag. Så det här är ett bra sätt att följa det som skrivs på sociala medier och att själv vara aktiv på sociala medier på en väldigt begränsad tid om dagen. Lycka till med det!